What up, fuckos? Vi är tillbaka på avsnitt 2 på Minecraft. Och jag såg att ni faktiskt gillar mitt första avsnitt. Så det uppskattar jag väldigt mycket att ni klickar på tummen upp. Så, avsnitt 2. Jag har spelat lite smått. Jag fixar taket. Jag fixar några chests och en säng. Och lite mat. Så, bara för jämna ut det så slipper ni se sånt här jagare. Så vi får se vad som händer. Peace. Och vi är tillbaka. Så här ser det ut. Typ. Jag har fixat till lite. Vänta, var är jag? Här är jag. Så jag funderar på att fixa en mining operation. Sen så. Sen vet jag inte. Bygga hus kanske. Har jag gått om ord? Nej, det har jag inte. Jävla fan. Oj. Oj. Det är mitt fel. Vi kör cobblestone i den här. Sen kör vi wood. Voodoo. I den här. Och varlöst. Scheisse. Skitmycket varlösa saker. What the fuck? Bitch. Shit här, ja. Gutt en mörde, sin shit. Mörde. Skåning, du vet. The king. The king. The king. Och tar man sån nötblock. Så. Fan är det med vägen? Motherfucker. Pop your head. And I'll pop your head and your head. Hopp upp. Vi ska jaga träd. Ja, vi ska jaga dem. För de flyr från mig. Såligt nog. De sårar mina känslor. Det skadar verkligen mig. Tråkigt det kommer bli. Snap. Mamma! Snap. Matter of fact. Ja, men sug ner. Och ja. Fan vad jag skulle säga. Varje fredag. Every Friday, my young padawan. Kommer jag slänga ut en slender-video, tror jag. Jag vet inte om jag ska köra fredag. Ja, men i alla fall en dag i veckan kommer han i slender. Jag kommer nu fixa facecam på det så. Så det hade varit nice. GIF all wood. GIF. Jump. What's up, hello? Yoink. Sen kör vi mining operation här. Liksom bara rakt ner. Bara fuck all your bitches. Jag blir lite väl högt nu, men fuck that dude. Sen vi kan hitta dungeons. Sånt shit. Mama. One does not just simply get destroyed in front of Boban. Tråkigt. Fan, somna själv. Den tar vi ner. Fortsätter vi slå. Jobbigt.
do. Det lät som någon öppnad dörr. Fan, det har varit läskigt. Bitches, fuck you. Nej, I'm a caveman. Nej, vi kör så. Vi pajar träden runt om här och så ska vi börja bygga hus. Get out of my way, bitch. Dock hade det varit epic att bygga det i ett träd. Ja, fan det ska jag göra. Jeffen! Det ska jag göra. Det ska jag göra. Fan vad fepic. Där! Fepic! I need ladders. Ladders. Eller ladders. Eller vad fan det heter man. I need a shitload of ladders. Something like that, maybe. Motherfucker. Med träd. Så. Man ska komma dit på något sätt. Men fuck Todd. Motherfucker. Lotus ready. Så. Vad är det? Our ladders are ready. Like I give a shit. Shit. Schizophrenia på hög nivå. Sweet mother of God. Bitch ass motherfucker. Så där gör vi. Lovely. Så går vi runt stegen. Så där. It's going to be a cute little house that only I will live in. And I shall conquer this freaking forest. Nu blir allting felbyggt här. Motherfucker. Nu ser det rätt ut. Get out of my way, bitch. Jobbigt. Hatar sånt här jävla skit. Arma way. Två utåt. Nej. Jobbigt läge. Men fitt hår. Nej, det där måste jag blipa bort. Vad fan man än gör det. Fan. Oj, det var inte meningen. Sådär, sådär. Get out of my way.
Undrar om man kan tamea djur. Det var ett epic. Förutom wolves. Men så gay. Muff! I'm a stupid little wolf that loves penis. Typ, ja. Something that way. If you know what I mean. Harger. Holy schlamoly. Moly slowly. I'm building a house. You shall never get a piece of the cake. Sweet. Ha. Epic. Yoink. Ett sött litet trähus. Så känslosamt. Aj, okej. A desert. Very good with the, you know, the glass, you know. Very, very nice. Nice. Get out of my fucking house, bitch. So there. Also there. And so we want three out. Ojämnt. Förvånad. Nej. Punghår. Sådär. Så sött. La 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 la. Building a little treehouse that's only mine. Fuck all of you bitches. YOLO! Aha. Why you touch my house, eh? You want to die, you fucking piece of shit leaf. You shall die a painful death. Okay? Så där, ja. Nu börjar det här jävla huvudet lina någonting, ja. Samma min laden. Okej, han ska vi inte nämna. Is a very bad man to talk about. Hot samma bin Laden. Han är som Voldemort. The name you do not pronounce. Oh, Pepik. Hey. Var det nej? Låt oss skriva här. Aj. Smart. Scheisse. Åh, pinsamt. Oh my gosh. Oh. Vad blir sånt litet enkelsätt hus? Break it. Oh my god. Sug. Av mig. Långsamt. Ja. Pojkar. Som är pojkar. Tyvärr. Där har. Slutet. Vad är episoden? Men i alla fall kommer jag en imorgon och så. Men dock kommer den komma upp lite senare imorgon. Det är söndag idag, va? Ja. Den kommer komma upp lite senare imorgon för jag jobbar. Så. Men den kommer upp imorgon. I promise. Så klicka på tummen upp. Det hjälper mig väldigt mycket. Kommentera vad jag kan förbättra. Och glöm inte, snälla klicka på den subscribe button. Det hjälper mig väldigt mycket.
och att du håller er uppdaterade när jag lägger upp en ny video. Så till nästa gång, ha det bra. Peace.